Välkomna tillbaka till Minecraft Let's Play, episod 5. Hugo, kommer du eller? Ja, fan, ni ser vad upp då. Alltså, vi är bara ute på adventure fortfarande. Ni ser, ja, jag har såna waypoints, så det är typ ungefär 3000 blocks härifrån. I en ö här framme. Woho! Lä! Med lite träd på. Fan, min båt. Nej, min båt. Creepers. Fan, jag kraschade. Shit, vi är nog fast här ett tag. Det kan man väl säga. Oh, helvete. Helvete, Lars Olof. Har du gått död, ja? Kom med, följ med mig ner under marken här. Ja, jag gör det. Fan, de håller på att ta koll på mig, de jävlarna. Helvete, jag kommer dö. Kom. Följ torchen. Ja, men jag vill inte dö för fan. Okej, det är lugnt. Kom. Jag dödar alla skeletons åt dig. Jag måste snälla, för att jag är fan 2 HP kvar. Kommer du då? Hur länge ska du bo här då? Jag har ingen aning. Kanske kan bo ett tag. Fast vi har inte så mycket grejer, men vi har ju ändå lite från det där templet och det vi har hittat på vägen. Ja, och sen har jag mina 27 diamonds, 10 iron och 13... Ja, egentligen, vi har ju nästan det bästa med oss. Men vi har inga djur här. Nej, det är lugnt. Finns det seeds? Det finns inte... Jo, om vi får... Snäll... jag har lite seeds, så vi kan få lite bread när vi behöver. Nice. Vi bor här nu då. Ja, vi drar ner här nu. Ta inte bort den där stenen. Ja, häng på henne här nere. Ja, ta bort lite sand då. Aj, aj, oh shit. Det kommer bli dränkt det här, Hugo. Ja, helvete, Lars Olof. Nu blir vi dränkta igen. Ja, fan. Ska du döda mig? Ja. Vad fan? Vart är vägen upp då? Men jag tänkte för bara så inte mobs kommer in. Det är lugnt. Vi gräver ner lite. Har du... Eller just det, du kanske hade en crafting bench. Chilla, eller... Ja, men jag satt ut den. Och jag har 6. Wow. Ja. Good boy. Var det dispenser då? Har du furnace? Nej, men jag har 13 sten. Ja, jag har sten också, så det är chill. Jag har 2. Jag gräver ner lite längre. Har du något coal, ma? Det finns coal här. För jag har ingen. Jag tror jag hade, men vi blev jag blev av med det. Någonstans på vägen hit. Ja, jag har koll. Jag har 9 koll, så det är fint. Här nere kan vi väl bygga det här rummet då. Ja, bara inte en jävla... Vatten här. Gräv och slänger den ner. Ja. Okej, men har du mycket koll? 9 stycken. 9? Okej. Åh, helvete, Lars Olof. Nej, helvete. Fan, man ska det bli lite tystare, tack. Åh, helvete. Sitter din brorsa bredvid dig just nu? Nej, han har fyllt med sin låta. Okej. Helvete, de har gått bike race och grejer, vet du. Så, nu blir det Minecraft. Fin cap du har, Karlsson. Tack, du med. Jag vet, jag som har gjort den. Den är jättesvår. Var därför måste jag slå dig? Aj. Nej, sorry. Det var inte jag har ett HP kvar. Du har
Det var inte meningen. Öj, en liten cave. Det var en spawn. Vad är det för spawner? Jag vet inte, jag tror det är zombie. Ja, jag kommer ner. Vad finns det i kistan? Jag har inte kollat än. Jag får kolla. Hur många kistan? En. En enchanted bok var det, här nere. Nice. Vad fan är det lava för? Det var det när jag kom. Fire ja, protection. Ej, det var en enchanted bok, fire protection 2. Du kan få den av mig, det är chill. Vi har crafting bench där hemma i vårt riktiga hem. En charming table. Du får ta resten. Eller ta det som helst. Helvete! Åh, helvete! Åh, helvete, Lars, håll av! Går det bra, Hugo? Nej, jag kommer att creepa dig även. Det är så creepar! Okej, jag ska inte sjunga. Så, då jävlar 2,5 sorter kvar. Boss. Jaha. Okej, vad fan var... Okej, här uppe var... Okej. Ska jag finna en liten bro över till vårt lilla place. Och så var jag på fel ställe. Sådär. Kom nu, Hugo. Jag hugger bort spången, då får jag XP. XP. Alltså, jag vet inte hur långt bort vi var när vi slutade rekorda förra episoden. Vi spelade lite efter det. Ganska länge, men vi bara fortsätter bara gå. Ska vi bo här? Ja. Eller vi kan bygga hus där uppe sen kanske. Ja, så blir det typ källare. Mm. Det fanns ju träd där uppe. Och jag tror jag fixar hem chansen. Jag vet inte, det var någon inställning jag hade på. Jag vet inte vad det var. För det laggade skit mycket med det. Jag tar ner crafting tables. Ja. Vi kan göra det här ganska stort här istället. Ska vi göra ett högre tak? Ja, gärna. För det är skönt. Det är fint där. Ja, för fan. Fan, nu lackar jag lite. Kör sådär. Vi är ändå bara här nere. Jo. Jag menar liksom, du fattar ingenting nu, Hugo. Men sen du tittar på den här kommentaren som är jättetrevlig, då kommer du förstå allting. Så fort på den för. Har du mer wood? Eller jag har skit mycket. Jag kan ge lite fler chests. Ge en stor chest av den här va? Mm. Och en till dubbel chest. Oj. Det fan går med spara. Så. Så bra. Dude. Du, det där, hade du något coal? 9 stycken. Okej, om du kan lägga in i för dig. Ja. För jag har typ 38 raw pork chops. Oh, gör du det? Ja, ja, för fan. Men vi kokar alla. Lägg in lite kol. Ja, men vilken du tar då? Spelar ingen roll, ta bara en. Så lägger du in i några. Of course. Ja, ja, men så. Oh, du hade också lite... Men ska vi göra det här rummet större, eller? Mm, jag kan vara. Det är fint. Mm. Inte så jättemycket större. Ej, där! Hugg ingen mer där! Hugg ingen mer. Nej, ah, för det var... Det var ingen mer. Vi kan bara trycka på sådär.
Gusvint. Men gud, Hugo. Hur, eller har du någon wool? 60. Eller jag har lite också. Jag har två sängar du. Ja. Vi kanske blir kvar ett tag. Och när vi väl ska sticka måste vi vara utvilade, Hugo. Det vet du väl? Ja, för fan. Ja, för fan. Så hetsigt är det lite. Nej, det var inte så ettrig nu. Nej, man vet det. Jag vill sova längst in. Förlåt. Switching star. Nej, vänta. Jag sa här istället. Vad fan körde vi Dora Explorer för? Ingen aning. Nej. Tycker. Vad ska det här då? Nej. Okej. Jag går ner i den där caven. Ska kolla om det finns typ kol eller någonting. Men det lås. Där är spawnen va? Ja, jag har redan kollat här. Men kol fanns det ju. Gott om. Står. Faktiskt. Vad fan ska vi göra på den här? Ja, typ i modern. Killigt. Jag får ett laserägg. Jag är på That's 32. Boarding i style. För fan. Okej, Pontus style. Just det, Pontus. Okay. Han var nej, med och åkte skidor med oss idag. Det var jättetrevligt. Vi är uppsugna på skidor. Äger Hugo i alla fall. Okej. Okay. Beroende på vad man menar. Ja, typ exakt så. Jag heter Cool. I like Cool. Jag vet. Det var därför du hittade det. Och en cave. Goody boy. Vi behöver snart upp och crafta en ny dynamic. Ja. Pretty nice, pretty nice. Och kul lite också. Så fan. Ja. Åh, hej vad det går. Man blir inte äcklig. Ja, han blir 25 kol. I like kol. Sätt igen. Vet du vilket kol jag har då? 43. Ja. Jag hittade 6 kol. I like kol. Ja, det vet jag också. Kan jag få lite guldarmar? Ja. Och jag hittar diamonds. Really? Seriously? I don't lie. I should never lie about diamonds. It's the best thing in Minecraft. Yes. Everyone likes diamond. I know. Every Minecrafter loves diamond. Yes. And so do I. Fan, nu blir det mining igen. Det var det vi inte ville göra. Det var inte riktigt planerat att vi skulle hamna här. Nej, alltså. Kom en pit, spängs det ut. Shit, det där var nära. Vänta, hur många diamonds är det? Ja, jag har 33 diamonds. Jag har 33 diamonds i alla fall. Fick du det av en på ett ställe? Jo, nej. Nu här är det en till cave. Ja.
Eller det är en massa idé med gold och grejer. I like gold. Jag hittar guld nu också. Eller gold. Jag stör mig på mig själv att jag ibland pratar svenska, ibland engelska. Det är för jäkligt. Svengelska. Ja, vad händer med det här? I like Enderman. Det gör vi inte. Nej, de är fula. De är små fula. Mm. Det är som Stockholm. Oj, det är där man är. Nej, Hugo. Nu ska du inte vara dum här. De har också känslor. De kanske inte är så bra på att uttrycka det. Förstår du det, Hugo? Mm, jag dödade Enderman. Men du har ju typ Diamond Sword och sånt. Jo, jag vet. Och jag prov. Combat. Så. Jag hatar egentligen att mina. Ja, väl, det är tre zombies mot mig. Ah, det suger. Nej, det är en här också. Jag höll på att dö nyss. Så jag ska inte säga någonting. Oj, hitta mig där. Ha, bat dog. Ha, ha, ha. Vill du peta med diamonds? Nej. Du ljuger. Nej. Du ljuger, du ljuger. Nej. Du ljuger. Okej. Nej då, du ljuger förmodligen inte. Nej. Nej. Det är fan lov överallt här, så. Kört. Man blir ätlig. Det är kört. Hugo, det är kört. Ja, det är kört. Ja, det är kört. Man blir ätlig. Ha, spider, du suger. Man blir ätlig. Hur fan ska jag ta mig till det där stället igen då? Man blir ätlig. Hur blir man ätlig? Det var inte många där ens där. Diamond! Hittar du diamond också? Nej, eller? Du suger! Vad rolig du är! Jag vet. Nej, det var bara men, till det. Har vi någon mer historia vi kan prata om idag, Hugo? Tyvärr alltså. Tyvärr alltså, vi har inga bra historier. De tog slut. Ja. Det är kört. Ticket. Ticket. Alltså, Hugo. Ja. Vad gör du? Jag ska gräva ner vid lava. Det är bra. Åh, oh, Movi. Vad fan fick han då? Skickade jag med Movi? Vad fan? Nej, det ska inte vara. Nej, nej. Vem skickade det? Min bror. Vad skickade han? Sina Movi. Man vet aldrig vad han kan vara med för Movi på sin hjärta. Så det är... Mm. Hur gammal är din bror då, Hugo? 2. 11. Tror jag. Ja, det är bra. Det är bra att man inte vet namnet på sin bror. Jag vet vad han heter, men jag vet inte vad han heter. Ja, just det, namnet. Vad säger jag? Det är bra att du behöver ta svenska lektioner 4. Fan. Vadå? Jag skrattade. För det var roligt. Åh, min Terraria finns. Terraria, det suger. Men Karlsson, gå in där då. Förlåt, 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 förlåt. Förlåt, förlåt. Jag tepade inte dig. Jag gick bara en väg. Sorry, sorry, sorry. Ja, jag håller på att det är guldet. Förlåt, förlåt. Men jag tror vi har kommit till ett slut på den här videon nu ändå. Ja. Ska vi säga hej då tillsammans, Hugo? Ja, jag tycker jag. Mm, jag kommer till dig nu. Vänta. Och så ge puss på munnen. Nu ska jag bara slå dig. Ja. Nej. Men puss, Hugo. Åh, hej då. Hej då.